Vi tror på upplevelser som berikar och berör. På kraften i minnesvärda möten. Och glädjen i drömmar som går i uppfyllelse. Vi på Bauhaus vill bidra till cancersjuka barns upplevelser i livet. Både speciella och vardagliga. Som att få fortsätta gå i skolan trots sjukdom. AV1 är en skolrobot som gör det möjligt att delta i undervisningen via en smartboard. Även de dagar man inte själv kan vara där. Så tack alla Bauhaus-kunder. Tillsammans så har vi gett 42 barn tillgång till en skolrobot.